Foran. Spatte ni mer tant. Blir på baba. Jag är inte han som har en plats med honom. Nej. Filmar du? Fan vad suddigt det blev. Vänta, vänta. Den här. Nu är drunken, drunken filming. Se torsken, se torsken, en feit og fin og norsken, en norsken, en norsken. Torsken kommer nå, uten den kan verden ei bestå. Det finnes ei en eneste fisk. Da. Jag är efterblivna som ser efter mina. Som fest och pina får ju fest och grina. Pippen som har någon kram. Tänker ungar i bollhav. Och ser galen ut som när jag svalde krut. Och rappar i kassa som var en stuk. Har ett mongoli.